Vi ökar omsättningen med ungefär 4% och når knappa 1,2 miljarder i ganska tuffa marknadsförutsättningar. Och särskilt nöjd är jag med tillväxten för många av våra prioriterade varumärken som varit god. Vi ökar lönsamheten, EBIT landade på 51 miljoner kronor för året. Tittar vi framåt så hoppas jag på att vi fortsatt ska kunna skapa tillväxt för våra varumärken och därmed förbättra marginal och lönsamhet på sikt. Vår ambition är att bli ledande i Norden inom hälsa och välbefinnande. Och vi har framförallt velat styrka våra ställningar i Finland och Norge. Finland gjorde vi ett lyckosamt förvärv under 2011. Nu går vi vidare med Norge och förvärvar ett bolag som heter Nordsven, som kommer att göra att vi får en stark ställning inom hälsa och välbefinnande i Norge. Framförallt inom dagligvaruhandeln. Så att det är ett viktigt förvärv för oss och som ligger helt i linje med vår strategi att skapa starka nordiska enheter. Viktigt att säga i sammanhanget att avtalet är signerat, men vi har inte tillträtt än. Och det kräver bland annat godkännande av konkurrenstillsynet i Norge som vi hoppas att få under mars månad. Det kommer ge en positiv effekt. Nordsven hade ett EBIT-resultat på ungefär 7 miljoner norska kronor under föregående år. Det är viktigt att säga i sammanhanget att man tog några strategiskt viktiga kontrakt under andra halvåret som får fullt genomslag först 2012. Så att detta i kombination med att vi ser synergier både på intäkts- och kostnadssidan gör att det ska kunna bidra positivt till vår lönsamhet. Vi har haft stora framgångar med naturdiet i Sverige och Finland. Så det var naturligt att lansera i Norge också. Att göra en så bred och kraftfull lansering som vi gjort kostar pengar kortsiktigt. Det är en ganska stor investering som vi då tog under fjärde kvartalet. Vi kommer att fortsätta att investera under första kvartalet nu, men kommer att successivt se resultat av det här tror vi. Vår ambition är att renodla bolaget till ett bolag med fokus på starka varumärken och hälsa och välbefinnande. HKC passade så tillvida inte in. HKC är ju en grossist som verkar på den svenska marknaden. Och det var därför naturligt att avyttra bolaget. Köpeskillingen blev 46 miljoner som stärker vår kassa, men naturligtvis banar väg för framtida förvärv som Nordsven till exempel, som jag talade om tidigare. Också viktigt att säga att EBIT-mässigt så har den väldigt begränsad effekt. HKC hade en EBIT på 1 miljon under 2011.